något på det? Ja. 1, 2 då. Hon av amma elita. Hon av amma elita. Hon av amma elun joutis. Hon av amma elita. Hon flicka och ritar. Hon flicka och ritar. Hon flicka och runjoutis. Hon flicka och ritar. Jag får kugge. Har du kugge? Timika? Nej. Nej. Det tog så långa timmar. Ska vi inte kugge nu? Ja. Okej, det slår flott. Ja. Det var nej. Ja. Ja, men då tackar